Ja du Elin, du rider för Lovisa Holm och ni var de som bar vinsten och segern ifrån förra årets tävlingar. Vad har ni gjort för att kunna nu försvara er titel? Vi har tränat på ungefär som vanligt kan man väl säga. Vi har ju förberett våra hästar med ganska stora tävlingar hela vägen fram hit. De har gått bra, de har presterat jämnt hela vägen. Vi har väl inte ändrat någonting direkt utan vi har kört på som förra året vilket var ett vinnande koncept. Berätta lite grann om förra året, för det var ju ett strålande år för er. Ja, både i lag och individuellt. Vi har ju väldigt starka ryttare, 4 stycken ryttare som är starka på alla tävlingar de åker på i princip. Och vi har flera olika hästar som presterar bra på olika nivåer och så vidare. Så att klubben är ju väldigt framgångsrik på förhållandevis få ryttare. Känner ni er segervissa i år igen? Ja, det skulle jag väl vilja säga. Vi har ju faktiskt ett ännu bättre lag i år skulle jag vilja säga. Vi har ju bytt ut våran junior från förra året mot en tjej som är kanske lite mer orutinerad men som har en häst som är otroligt fin och som har varit otroligt jämn i sina starter hela året. Så att, berätta om laget och ryttarna och hästarna. Vi har Emelie Karlberg som rider som junior. En 17-årig tjej och en 7-årig häst. De är ganska orutinerade men de presterar väldigt bra och har gjort det hela året. Väldigt och här i Allsvenskan då får man sänka höjden? Precis, då exakt. Hon rider på lite lägre höjd. Hon har ridit felfritt 1,40 på sin häst tidigare. Så att det ska väl funka det här om nerverna är i styr. Sen har vi Malin Karlbäck som har gjort jättejämna fina resultat i 1,50 hoppningar på slutet. Hon var 4 på nordiska för U25-ryttare förra helgen. Så att, wow. Ja, så hon är riktigt stark. Sen har vi Arnold Assarsson som för 2 veckor sedan vann 2,50 på Årsta Runsten och vann en bil där också. Han rider sin bästa häst här och den är ju väldigt felfri väldigt ofta. Jag rider min mest rutinerade häst som heter Digital VT. Han är ju placerad upp till 1,60 Grand Prix. Och förhoppningsvis har han en bra helg nu också. Kort bara, vad är svårigheterna i en sån här tävling? Jag tror att det är nerverna som ställer till det ganska mycket. Hinderhöjden och bansträckningarna ska ju normalt sett inte vara ett problem för oss på den här nivån. Men när det är lag, då är det många andra faktorer som spelar in ändå. Och då, jag tror att det är det som kan ställa till det. Man börjar tänka en gång för mycket när det börjar bli laghoppningar. Så det kan vara det. Sist men inte minst så vill vi såklart kunna veta vad ni tycker om Falsterbo. Vad är ditt så här, bästa Falsterbo-minne? Åh, jag älskar Falsterbo. Jag blir lycklig bara att tänka på Falsterbo. Men det bästa här var nog en omhoppning med en 5-åring. Jag var i final i 5-årskampionatet här och det var en väldigt tuff omhoppning. Jag var 2 då, jag var slagen med någon 100-delssekund. Men det var riktigt tryck på läktarna, det var jättehäftig stämning. Så det var nog det roligaste. Då hoppas vi att det här året blir ett ännu bättre minne som du kan ta med dig hem. Vi håller tummarna för er såklart. Det är på söndag det gäller. Ja.